Men jag ska bara nämna det, vi får ju lite frågan nu då, både från politiker och ifrån allmänhet, patienter och anhöriga. Ökar risken för dödsfall om akutkirurgin stängs i Örnsköldsvik? Och som alla förstår så blir det ett hypotetiskt svar. Men baserat på den verklighet vi lever i och vad vi har sett under alla år vi har jobbat, jag har två kollegor som står där bak sig och de kan nog verifiera att det är sant, så är frågan på den frågan, eller svaret på den frågan om dödsfallen riskerar att öka, det är otvetydigt ja. Självklart så kommer det vara en ökad risk för dödsfall. För det är så här att det är nästan alltid tiden som är avgörande. Tiden från skadetillfället till att ett livräddande ingrepp av en kirurg kan göras på en kritisk patient. Det är tiden som är avgörande. Och det, allt vi lär oss om traumaomhändertagande, det har med tid att göra. Har vi kritiska patienter på en olycksplats så ska vi helst vara på väg in till sjukhuset inom 10 minuter. Det finns någonting som kallas för den gyllene timmen eller gyllene perioden. Alltså att kroppen kan klara av att hålla emot ungefär så lång tid. Sen så rasar allt och är man då på fel ställe, då dör patienten. Jag har sett allt för många exempel på patienter som jag har transporterat under mina 38 år. Som nätt och jämnt har klarat livhanken. Trots att vi har en akut kirurgi på plats. Hur ska det då vara om man utökar tiden till läkaren med 1,5-2 timmar? Det rimmar inte i mitt huvud. Man måste också ha helt klart för sig att risken för dödsfall vid till exempel de här inre blödningarna inte nödvändigtvis minskar genom att man ökar på transportresurserna. Jag har också fått höra att om man får tillräckligt mycket ambulanser, då löser vi det här. Det är alltså tidsfaktorn som är avgörande. Det spelar liksom ingen roll om vi har 1 eller 10 ambulanser lediga. När patienten med brusten lever, blöder, det tar lika lång tid att transportera honom 15 mil i alla fall. Det är så man måste se på det här. Innan jag slutar så ska jag bara kommentera ett uttalande från en väldigt hög tjänsteman i Region Västernorrland som kom för någon vecka sedan. Och uttalandet lät som så att det ska vara medicinsk kvalitet och patientsäkerhet som ska ligga till grund för hur akuta kirurgiska patienter ska tas om hand i det här länet. Och jag blev väldigt positivt överraskad. För att det är en tjänsteman som egentligen kanske inte har så mycket medicinsk kunskap, men det är ju ett fullständigt korrekt uttalande och ett korrekt påstående. Och det borde ju då rimligen säkra akutkirurgin här i Örnsköldsvik. För att det är ju knappast patientsäkert att fördröja ett eventuellt livräddande ingrepp från en kirurg med timmar. Genom att transportera patienten kanske 15 mil längre än man egentligen borde göra. Det är fullständigt orimligt. Tanken är orimlig. Det är så här att vi har en väldigt, väldigt hög kompetens i ambulanserna idag i Västernorrlands län. Vi ligger på topp i Sverige. Och det har landstinget sett till, så det ska vi vara tacksamma för. Men när det gäller traumapatienter och andra kirurgiska patienter så finns det begränsningar för vad man kan göra i en ambulans. Tack så mycket!